Nästa. Vi skulle bryta ut faktorn 2. Så vi har ju 2x och därmed 6. Faktorn på den här är ju 2x. 2 multiplicerar med x. Och den här är 3 multiplicerar med 2. Så faktorn är ju 2. Den skulle vi bryta ut. Sen den som är kvar. I det första är det x. Och det sista är det 3. Och sen vi har plus emellan. Plus b. Har vi 8 plus 4x. Och då har vi den här 4 multiplicerar med x. Den här är ju 8 4 multiplicerar med 2. Så har vi gemensam faktor är ju 4. 4 där. Den och den. Och den som är kvar här är det 2. Den som är kvar här är det x. Och i mitten eller mellan dem är det addition. Så c är det 30. Subtraherar med 5x. 30 är ju 6 multiplicerar med 5. 5x gör 5 multiplicerar med x. Så har vi 5 som är gemensam faktor. Den och den. Så tar vi utanför parentesen. Och då har vi 6. Som är kvar i det första, den. Sen har vi x där. Och så har vi också att vi har minus där. Okej. Det är jättelätt att se om man har gjort rätt eller fel. Bara multiplicera in till exempel den här. Den är 30. Och den är negativ 5x. Så. Okej, D. Har vi 7. Och där är 14x. Och här är det 7 multiplicerar med 2 multiplicerar med x. Den här faktiskt just nu funkar med 7 gånger 1. Så att gemensam faktor är 7. Och den som är kvar i det första är 1. Den som är kvar på det andra är ju 2x. Och det är plus emellan. Det är därför jag skriver plus där.